Hej och välkommen till Nybyggarkanalen. Den första challenge och video. Det är en crossbar challenge och man ska sätta sig i tre gånger. Och vinnar, ja. Vinnaren får bestämma vad den andra ska göra. Yes, så Vigga, du kan börja. Hashtagga Vigga om han vinner, hashtagga mig om jag vinner. Så jag kommer göra. Yep. Yes! Okej, ska jag berätta vad jag skulle, hur ska jag få göra? Jag förlorade, så han ska säga vad jag ska göra. Vad ska jag göra? Vi ska busknacka på Rius. Där borta. Men så kan man... Det var ju något sånt här, typ, inte som man skulle... Typ så här. Alltså... Ja, ja. Okej. Fattade du vad jag sa? Ja, men typ så här. Du får kallt vatten. Alltså något inomhus typ. Okej. Du får... Jag ska fylla en hink iskall. Så jag ska hälla det på dig. Jag har inget ombyte. Nej, då får du ta på dig på badbyxor. Okej då. Vi kommer hålla tillbaka när vi är där. Eller tar vi den väldigt lite att jag vet. Men jag brukar kalla det bara att vi ska säga att vi är typ 15. Så, ni får se här jag ska få. Ja, ja ni får, vi kommer faktiskt bara snart med. Så. Nu kör vi. Det blir bra. Så, nu ska han hälla vatten över mig. Vänta. Jag lägger handduken där. Så, ja, vänta vattnet. Jag bara kunna stå på något så jag är övrig. Där har vi den. Lika bra. Okej. Åh, fan, jag kan dö. Vi får ducka lite. Kom nej, sluta, nej. Sluta, sluta. Åh, nej. Kom lite närmare. Sluta. Det kommer inte mycket i det här. Tack för att ni har kollat på den här videon. Vi hoppas nästa. Tja! Tja!